Hej! Vi på Det är Hejsan! Detta är Anton Svensson. Jag sitter hemma i Sverige. I ett snöigt Sverige. Regnigt Sverige. Jag vill önska alla en riktigt god jul. God jul till alla! Jag vill en god jul till alla meja panel, och Sveiki, ponus, sveikinu iš šventą kangelį ir, ir linkiu gerų naujų metų. I,